En skruv. Två skruvar. Jag kommer göra samma efterrätt som jag alltid gör. Snurrar runt. Duktig tjej. God morgon. Välkommen till en ny vlogg. Jag är fortfarande, ni hör, min röst är fortfarande som den är. Men jag mår så himla mycket bättre. Idag kommer Stina hit på middag. Det är det här livet, älskling? Det är mycket som är livet. Det här är bland annat livet, ja. Vi har det här livet moments ofta. Oj, det har vi. Men ja, det här är livet. Jag kommer ha en liten to-do-list idag och bocka av. Och det får ni vara med på. Sen får ni såklart med på middagen och sånt också. Och träffa världens sötaste Doris. Alltså Doris. För er som inte har träffat henne, ni måste stanna kvar. Alltså det är typ den bland de söta. Alltså, alltså hon är så söt. Hon är så söt. Alltså den här hunden. Man blir så glad när man ser henne. Hur som helst, det jag ska göra idag. Vet du vad, jag kan bara skriva upp här vad jag ska göra idag. Hur som haver, jag ska pigna till liv. Checka av min to-do-list. Okej, min del i badrummet är klart. Jag kör en tvätt, jag gjorde rent handfatet och hyllorna och alltihopa. Nu ska jag bara visa utanför badrumsfönstret. Jag brukar lägga ut bilder på Instagram just badrum. Jag vet inte, men det är något speciellt med utsikten här. Jag tror att det är så mycket grönska. Det är, jag vet inte, det är bara så sjukt vackert. Det är så klart att vi har de här fönstren. Och nej, jag vet, folk kommer hit och så stirrar de på typ ett hus. Ja, sommartid så ser man knappt, men vintertid så ser vi ju till en granne liksom andra sidan vattnet. Men, alltså jag har testat att stå med kikare och spana in genom deras fönster. Det går typ inte att se. Då behöver de ha proffskikare. Och då känner jag så här, om de har proffskikare och de vill se när jag står här i vår härliga dusch, härligt naken. Ja men varsågod, känner jag då. Då känner jag liksom att, ja, då bjuder jag på det. Det finns inga människor som går här. Det finns ingen insyn. Det är därför vi har. Och det var ju liksom det första vi sa när vi skulle bygga ett badrum här. Det var så här, vi vill ha fönster. För hur man än bor så är det väldigt svårt. Och det här är liksom baksidan. Om vi får folk som kommer över, de kommer ju tvättmaskinen är igång. Det var kanske lite dumt av mig. Men ofta så är ju husen inte gjorda så att man faktiskt kan ha den här liksom. Men den här delen av tomten här, det är inte människor här. Hur som helst, nu ska jag visa för nu börjar det komma upp liksom blomster. Och det är stökigt, det är därför vi sällan filmar den här sidan man fotar. För då får man liksom inte med allt stök. Här har vi jättevalmo. Igår kväll så såg jag att de börjar få knoppar, både den och den där nere. Syrenerna, där. De börjar ju bli ledsna nu för att det har inte regnat på ett tag och jag vattnar ju inte dem. Sen har vi här framme kommer pionerna, mina favoriter. Det här lilla liksom trädgårdslandet, eller vad man säger, blomsterlandet, det kommer vara kvar. Altan kommer bara gå till insidan av trappen. För då kommer liksom altan gå runt därifrån så att man kan gå runt så. Men man vill ju kunna ha kvar trappen och kunna gå ner. Daniel och Leo är hemma. Vi ska lite snabbt försöka typ bära ut gamla soffan och montera nya soffan. Vi har ingen klädsel, men man får lägga typ filt här på. Jag tror att det blir jättebra. Jag ska filma.
Nej, gör inte det. Gör inte det. Det är fan äckligt. Här. Här. Sune, Greta. Den kan du använda, det är 10 spänn, 12 spänn kan du använda. Okej, så vi har ju vetat ett tag att vi ska köpa en ny soffa, vilket gör att man, ni vet, man bryr sig inte lika mycket. Det var ju såhär fläcka på den, vi har inte brytt oss om att tvätta. Och vi har definitivt inte brytt oss om att lyfta på kuddarna för att dammsuga. Ni ska få se hur det ser ut. En skruv. Två skruvar. Okej. Det är bra att ha. Det är rimligt. Det är helt rimligt att ha. Sen är det, åh, en bits. Har du säkert saknat. Två bits. Men alltså, hur? Det här är när du har haft i dina fickor som har ramlat. Trodde vi. Så här långt kan vi. Där är fotboll. Och fotbollen kommer vi ha här inne så att det blir som en schäslongaktig sak. Klädseln kommer på måndag. Men ja. Nu tänker jag så här, hur tänkte vi nu? För att den här vill man ju typ kanske inte sitta i nu utan klädsel. Men skitsamma, vi får sitta i sängen eller i soffan. Eller i köket med det. Jag föredrar att smeta ut med händerna. Jag tänker att det är ändå typ det renaste jag har, och även om det inte skulle vara det så tillhör i alla fall jag den här skaran människor som under dagen håller på och tar på mitt ansikte flera gånger om dagen. Och då är ju säkert händerna inte, ja, de är definitivt inte renare än vad de är nu, för nu har jag precis tvättat dem. Plus att jag slipper hålla på. Ibland duttar jag på med en sån här dutt, men det är inte så ofta. Och den tvättar inte så ofta, så det är väl säkert värsta bakteriehärvan i den, men jag föredrar händerna, för det blir liksom, jag vet inte. Det blir, för mig blir det bäst underlag, eller yta, vad heter det? Det blir bäst, helt enkelt. Och sen tror jag ju inte på att ha massa produkter bara för att. Behöver man ha massa produkter, eller man känner att det gör skillnad, så är det super. Men för mig gör det liksom inte skillnad, för mig är händerna bäst. Mina batterier kommer dö snart, så nästa gång jag filmar så är jag färdig fixad. Åh, det ska bli så trevligt. Chips. Jag måste ringa Daniel och be att köpa chips. Jag vill ha chips till vinet. Sådär innan 2:30. Ja. Så blir det. Okej. Göra efterrätt. Jag kommer göra samma efterrätt som jag alltid gör. Nej, men jag vet. Min fantasi, den är liksom mindblowing. Dålig. Jag har ett säkert kort och då gillar jag att göra den, och det är av flera anledningar. Dels, jag gillar att laga mat mycket mer än vad jag gillar att baka och göra efterrättsgrejer, och jag är inte jätteduktig på det, vilket gör att när jag har hittat ett safe card som alla uppskattar och som jag uppskattar och framförallt som Leo älskar, och den tar 2 sekunder att göra, ja, vet ni vad, då blir det den efterrätten igen. Så det blir den här blåbärs cheesecakeen i glas. Jag kan faktiskt länka till receptet nere i beskrivningen. Så jag tänker att jag förbereder det så att det är gjort. Och sen kommer jag börja förbereda maten. Vi börjar med att ta fram grejerna. Digestiv! Bunker. Bunkers. Färskost. Vispgrädde. Det som inte står i receptet, vilket jag skriver i, är salt och kanel.
Stina är på ingång. Solen är fortfarande framme. Helt fantastiskt. Jag tänkte ta fram dynorna till våra stolar. Dynorna ligger i dynlådan och vi har slängt gamla soffan och allting i vägen där. Så jag vet inte riktigt om jag kommer komma in, så att säga, dit. Här bakom. Jag vet att det såg skitsmidigt och graciöst ut. I know. Jag känner mig så nöjd som man kan vara. Det var lite svårt att knyta dem. Jag får hitta något bra. Ja, det blev superstressigt helt enkelt. Så jag slutade filma. Maten är klar. Eller semiklar. Den är förberedd. Det är pastan som ska kokas. Men jag ska åka iväg och hämta Stina och Doris nu vid busshållplatsen. Bar och stabilitet alltså. Mm. Okej, men det är liksom också plus minus. Bar, instabil. Exakt. Ni kan ju liksom ha bröllopsfest här varenda helg. Ja, ja. Nej, men här kommer det bli... Vi kommer sätta... Kolla här nu. Trappor. Ja, trappor kan man. Den här kanske... Jo, den här va. Nej, men det här blir bara markduk och sen så gårdsgrus. Och bänkar. Vad mysigt. Supermysigt. Ja, vänta, förlåt. Nu måste jag göra en sån här. Snurra. Sitt. Ligg. Snurra. Snurra runt. Duktig tjej. Ibland gör hon också alla sina tricks. Ja. Så här, något av dem gör hon säger. Exakt. Jag gör bara allt. Då gör hon allt. Svar. Ja, ja. Ni kommer inte synas här på filmen, men nu sitter jag och berättar för Stina att vi har en fladdermus här som flyger omkring. Ni kommer bara säga att det är en svart liten sak som rör sig. Men det är alltså en fladdermus. Och den flyger så otroligt. Kolla vad nära. Ni ser inte hur nära, men det är jättenära. Man ser liksom hela kroppen. Men det är helt stört. Men Oscar, han var snäll. Oscar var bra. Och Sanna. Ja, Oscar Sanna var våra favoriter också. Mamma så tyck övervakningskameror istället, men inte för tjuvar utan för att kunna se djur. Kolla. Oj. Doris var direkt. Vad var det, Doris? Kan du paddel? Ja, det är klart jag kan paddel. Va? Ja. Det visste inte jag. Men varför inte? Jag visste inte det. Jaha, jo. Leo har spelat match. Jag glömde filma just när han spelar. Trevligt. Och Leo var skitbra. Leo var skitgrym. Men jag glömde. Men jag kan filma Kirill spela nu. Vi kollar på hans match. 16 kilo i 3 dagar. I kuperad terräng. Ja. Alltså det var... Jag får egentligen säga att en sån här stigning...
Det var ingenting. Nej. Ingenting. Ska vi borde nästan visa lite material där uppifrån ändå. Alltså ja. Bara från utsikten. Ja. För att du gjorde ju faktiskt den här vandringen. Sen blev det som det blev. Men... Jag blev bra. Ja. Vi kan ju klistra in lite. Jag kan lägga in här från vandringen som Daniel gjorde förra sommaren. Vi kan göra så att i slutet av den här videon, då kan jag klistra in lite drönarbilder från när Daniel var uppe. Nu är vi här. Vitalik hjälper Leo. Den kan jag ta, tack. Fixa. Mysigt ändå. Jag gillar inte att fiska, men det här är ändå mysigt, måste jag säga. Fick kroken i byxan. Ja. Aha! Tjass, är det varmt? Ja. För att ni tittade på den här videon. Jag hoppas att ni tyckte om den. Vi ses snart igen. Nästa video blir väl nog inte alls en selfie. Jo, nästa video blir selfie-haler med kläderna som ni har valt. Det ska bli så roligt. Jag har inte ens öppnat förpackningen, för jag vill ändå att det ska vara lite så här first impression och att ni får vara med. För annars när jag spelade in, då har jag ju liksom öppnat och tittat lite redan. Men jag kommer inte göra det nu, utan nu blir det verkligen first impression. Ni får vara med. Missa inte det. Men vi ses i nästa video. Puss och kram.